Popstad vart inte klassat som kulturarrangemang för att kultur är bara för folk över 40 år som har råd med det. Kultur borde vara det som spelas på fabrikerna, det som spelas på gatorna, det som spelas på våra stereos. Så att här och nu tänkte jag utnämna punk till fin kultur. Punk är från en fin kultur och punk är kultur för folket. Okej. Okay. Popstad 97 är över. Fast Umeå.